Marcus Gren, 20 år från Helsingborg, sysslar med parkour och är en riktig bjässe. 1,90 lång, väger 90 kilo. Han tillhör det så kallade Airwhip-gänget. Och som ni ser så är storleken inget hinder för att göra såna här grejer. Galet explosiv och rörlig för så pass saftig kille. Marcus Gren framme vid magneten. Bra! Ja, han är inte bara parkour, han är ju Aussie Rules fotboll också. Ja, australiensisk fotboll. En blandning av rugby och fotboll kan man säga. Men det här är en tuffing. Åh, snyggt! Såg du gullbitande? Ja, det här är parkour. Då ska han hoppa upp mot konen och sen svinga sig in i hängnätet. Marcus Gren. Väldigt Oj, vad snyggt! Oj, vad stark. Han är stark som en björn, den här killen. Ja, 90 kilo, inga problem här. 40 sekunder har han passerats. Här kan vi ha en ny ledare. Inne på dubbelstegen. Ta två steg i ett här. Jaha. Ta lite tid på sig här nu. Ja, än så länge så tycker jag inte att han ser speciellt trött ut heller. Han ser inte direkt anför ut. Otroligt fint. Och jag har kunnat svinga sig 10 meter med den här pendeln. Ser väldigt, väldigt stabilt ut. För dubbelstegen. Han imponerar. Oj, han sticker direkt. Oj. Ja, då är väggen kvar. Och är man 1,90 lång så ska väl väggen vara en munsbit. Ja, så länge han springer uppåt. Ja, det är tråkigt om han sprang till vänster nu rätt ut i publiken. Här kommer han! Första försöket. Ja, ja enkelt. Oj, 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 där tycker jag att Maxi. Det var nästan så att han nådde utan att behöva ta någon steg. Ja, hindren är ju verkligen inte så lätta som de ser ut här när Marcus kör. Dubbelstegen klarar han galant, väggen likaså, och trycka på knappen.